Beroende på om du går till EM eller inte med Sverige, så ditt kontrakt går ju ut antingen i december eller förlängs. Skulle du vilja klarlägga det nu under den här perioden fram till playoffet, att liksom hur ni går vidare beroende på vad som sker? Nej, det finns ingen anledning till det här, tycker jag. Vi håller på att spekulera på saker och ting. Vårt mål är att komma till EM. Det har vi sagt hela tiden, och går vi till EM så har jag kontrakt över EM. Och skulle vi inte göra det så skulle du få svar snabbt på de frågorna. Men inte finns ingen anledning att hålla på och spekulera det nu. Åker du till lottningen? Ja. Hur kommer du lägga upp tiden sen fram till playoffet? Kommer du följa spelare på plats, svenska eller? Kommer vi göra som tidigare. Variera både på plats och mycket, mycket framför TV:n, eftersom jag kan se många, många fler spelare när jag följer dem framför TV:n här. Och så kommer vi intensivt arbete med Reine och Peter. Våra scouter och tillika tränare, de kommer ju få uppgifterna och scouta våra motståndare. Och jag kommer ju sitta med och träffa dem också givetvis väldigt mycket då, för att få fram så mycket. Och motståndaren som möjligt och hur vi ska agera och vad vi ska tänka på där då. Så det kommer att vara intensivt arbete. Så det är dels följa spelarna, men också väldigt, väldigt mycket förberedelser inför playoffet då. Det blir ju lite skillnad här, men det är ju så för alla lagen här, att man har inte haft möjlighet att scouta dem live så att säga, utan vi får ju kika då på deras matcher tidigare och kanske få information av motståndare som de haft och sådana här saker också. Så att det blir en stor del av det hela här.